har vi framför oss? Ja, vi har en musiker som har hållit på länge och kämpat väl för att förverkliga sina drömmar och förverkliga sina mål. Mm. Jättebra, vad och kul. Det som kommer i refrängen är vad jag mest av allt vill bli. Mm. En överraskning till. Spännande. Ja, varsågod. Jag står här. Står jag tänkte backa lite. Backa där. Funkar om man tar upp foten på det här? Mm. Du kan tänkte, du rocka lite så här. Jag tänkte rocka så här, men det kanske man inte kan. Jo, det kan man. Det är i mitten bara. Ja, det är klart du ska rocka. Du känner för det. Fan, det är klart du rockar nu. Det är sin rock. Det där garvet älskade jag, kommer jag ihåg. Kanongarv. Ja. Ja. Nu kör vi. Du har bestämt dig för att lyckas, kan du aldrig någonsin misslyckas. Ingen är bättre eller smartare än du, och låt alla människor veta det nu. Idoljuren trodde att min karriär var över, men nu är det jag som kör er över. Idoljuryn har inte alltid rätt. Nu ska ni få höra på något sätt. Sen tänkte jag få på mig de här lite. Det gör jag inte, va? Kör! Fan vad likt det blev Andreas Karlsson. Shit, kolla. Han blev Karlsson. Lite längre hår, va? Ja. Ja. Are you ready? Ja, ja. Jag är laddad. Jag kommer att bli en rockstjärna. Jag kommer att bli en rockstjärna. Jag kommer att bli en rockstjärna. Det blir jag mer än gärna. Alexander Bard kommer få fel. Kära Laila kommer få fel. Det där var ju för fan klart. Du behöver ju inte idol. Du behöver inte idol. Du sjunger ju om dig själv. Okej, vad roligt att höra. Du har ju din grej. Ja, vad roligt att höra. Du är färdig för fan. Det är ju helt, det är som jag säger, du är redan klar. Så nu kan du gå härifrån och vara en rockstjärna. Vi kör på det. Ja, jag kommer köpa din singel i alla fall. Så då har du en singel sånt. Två. Ja. Det är bra att börja. Tack så mycket. Jag får tacka så jättemycket. Vad heter det? Får jag ge dig en kram bara för att det är sista gången? Såklart! Ja, för fan. Det är klart du kan få det. Du tvekar lite. Ja, nej, men jag är... Har du så jättebra? Det är samma. Jag är förkyld, så jag gör okay. Så här. Okej. Okay. Nice to meet you. Sköt om nu. Ja, det är samma. Motorn kommer framgång alltid. Exakt. Hej, hej. Fortsätt med den här inställningen. Då ja, det är bara att jobba på. Det är bara att lycka till. Tack så mycket. Ja, tack.